Välkomna till Riks. Det är fredag och det är väl lunch för de flesta på så vis att de redan har ätit lunch. Det har vi gjort här på Riksredaktionen i alla fall. Och nu så är det dags att sitta här och mysa. Ja! Fredagsmys tillsammans med Vänstermedia. Och det är då jag, Rickard Sörman, och min kollega Elias Norgren och vår ständiga gäst Dick Eriksson som är kandidat till EU-valet. Och vi ska prata lite EU-valskampanj nu. Ja, det börjar ju komma in lite grann i den allmänna debatten här nu. Ja, och vi ska vidga begreppet vänstermedia också. Vi ska titta på SVT. Ja. Vad säger ni? SVT, vänstermedia. Vad säger du, Elias? Det låter väl ganska korrekt. Ja, men vi brukar säga att SVT har blivit bättre. Ja, jag håller faktiskt fast vid det. Ja, absolut. Medan Sveriges Radio kanske fortfarande är ganska vänsterpräglat, enligt många. Men igår då så var ju Magdalena Andersson med i 30 minuter. Där man förväntades att hon skulle grillas hårt av Anders Holmberg. För han brukar ju vilja sätta dit sina gäster. Mm. Men hur var det den här gången, Elias? Vad säger du? Alltså, det var väldigt tamt ändå. Det handlade, Magdalena Andersson ville mest prata om Ukraina till att börja med. Mm. Inte så mycket om Sverige eller ens EU, känns det som. Utan det och var NATO i början då? Ja, det första halvan av debatten handlade ju om NATO. Så det var väl därför Ukraina var en röd tråd genom det hela. Men det blev väldigt lite fokus på svenska villkor i EU. Och hur hon ska stoppa maktförskjutningarna till EU. Mm. Det var inte alls fokuset överhuvudtaget. Hon har utmålat Sverigedemokraterna som sin huvudmotståndare i EU-valet. Mm. De har ju profilerat sig på att de vill flytta makt från Bryssel tillbaka till Sverige. Ja. Men hon sätter inte egentligen någon, hon erbjuder inte någon något alternativ till det, utan hon vill bara prata om det hela utifrån att Europa måste hålla ihop, EU måste hålla ihop gentemot Ryssland. Det är det som hennes hela iscensättning av EU-frågan är. Just det, och idag har vi alltså en kandidat till EU-parlamentet där, så du ska få bemöta det där, Dick. Men vi kan väl titta lite och se hur det lät igår på 30 minuter på Sveriges Television. Att vi stärker vår samverkan, för det är bara så som vi kan stå upp mot Rysslands ambitioner att styra över andra länder. Och i och med att vi är i den här avgörande tiden, vi måste hålla ihop i Europa. Men det kommer komma upp, är jag rädd för, många frågor under de kommande 5 åren med anledning av hur Ryssland agerar, som kommer kräva ett starkt EU, ett starkt och sammanhållet EU. Och då kan vi inte skicka parlamentariker dit som vill splittra. För det är farligt för Sverige och svenska folket. Jag sitter och tänker på Dick här. Ja, ska vi skicka dig dit? Ja, hon menar mig bland annat. Ja, men nu får du gå i svaromål här. Nej, men det är som vanligt en väldigt ful taktik från Socialdemokraterna här. Mm. Att hon vill då placera sig längst ut på EU-kanten, stärkt Europa för att möta då Putin. Mm. Och i denna bild så passar då inte Sverigedemokraterna in då. Det är ju därför hon gör det här. Men även om Holmberg är väldigt snäll mot henne så ställer han ändå frågan, men vad är det som ska stärkas i EU? Ja, just det. Och då säger hon ingenting i praktiken. Att hon, utan det är inte mera befogenheter till EU hon pratar om. Nej. Utan det är den retoriska delen att vi ska ha ett starkt Europa för att möta Putin och på det sättet då måla ut Sverigedemokraterna som någon som inte vill ha ett starkt Europa i den meningen hon menar då. Ja. Tänk att de håller fast vid det här. Ja. Ja, men de verkar inte kunna komma ifrån det här, att de ska försöka utmåla Sverigedemokraterna som på något sätt, de säger det inte för det går inte riktigt längre, men de skapar en association. Ja, det var det jag tänkte på. Hon var skicklig på det viset att hon nämnde inte partiet någon gång, men hela 30 minuter handlar bara om att positionera sig mot Sverigedemokraterna. Hon nämnde ju bland annat Orbán, alltså försöka skapa någon form av fiende som man kan jämföra med. Precis, så att det är fortsatt så att Socialdemokraterna har ingen egen politik, de har inga egna förslag, utan det enda de gör är att retoriskt försöka vinna väljarnas sympati genom att vara motståndare till Sverigedemokraterna. Men du, kan vi fråga dig här, Rudik, vill du se ett försvagat Europa? Nej. Absolut. Och dessutom använder hon ju Europa. Och det har ju Jimmie Åkesson påpekat att Sverigedemokraterna är det mest Europavänliga partiet, men det mest EU-kritiska. Ja. Det vill säga, vi måste göra skillnad på Europa. Där har vi Österrike, vi har Italien, vi har Frankrike, Portugal och Storbritannien i Europa.
Europa. Ja, Norge. Ja, Norge, precis. Ryssland. Alltså, ja, det är också. Men alltså, i alla fall, väldigt många av de här länderna har ju olika språk, olika kulturella och väldigt rika historiska arv. Och det är verkligen en mångfald som vi ska värna. Vi ska ha kvar det. Och Sverige ska ha kvar sin kultur. Och det stabila folkstyren i Västeuropa. Exakt, också. Som folken har hållit ihop här och kunna bygga välfärdssamhällen. Mm. Mot det så står då EU, som är en byråkratisk union som försöker tvinga fram likriktning från Bryssel hela tiden, försöka likrikta, alla ska vara exakt likadana. Och det är liksom en marxistisk idé från början. Redan för 20-talet så började en del prata om att genom att skapa någon sorts enhetlig organisation i Europa, för USA har ju funnits väldigt länge, så det blir liksom man tittar på USA och så säger något liknande borde vi kunna skapa Europa för att politiken ska ta makten över marknaden. Mm. Det var ju så det hela började. Mm. Och det där är, vi behöver en union för frihandel, för att kunna handla. Sverige behöver kunna exportera på ett enkelt sätt och ha ett starkt utbyte. Men den här frihandelsdelen, den har liksom kidnappats av vänstermänniskor som säger, ja, ska ni vara med i frihandelszonen, ja då måste ni gå med på den här politiken. Ja, den här. Alltså man kidnappar frihandeln för att tvinga på lagar om utsläpp, om restaurering av naturen och kvoteringar i bolagsstyrelser. Ja, all skit som man hittar på där nere och som inte dugg har med frihandel att göra. Och där glider då, där har ju liberalerna alltid varit glidande. De har också sagt Europa, vi är för Europa, inte för EU. Nej. Och det, nu gör Magdalena Andersson samma fint. Men jag hoppas verkligen att väljarna ser igenom detta. Va? För de som är för ett starkt EU, de är ju egentligen mot ett starkt Europa. De vill, men kan man inte tänka sig också att, jag menar, EU kan ju beskrivas som starkt i den meningen att ingen har för avsikt att lämna, att samarbetet fungerar. Men det kan ju vara ändå det som man från början tänkte. En frihandelszon, fri rörlighet och för att säkra det freden mellan Tyskland och Frankrike. Ja, det är ju det som är de stora perspektiven. Det var därför det blev verklighet sen till slut. Jo, nej, men absolut. Alltså, frihandelszonen blir ju stark om den får vara i fred. Just det, för det är det, exakt. För ju mer EU centralt ska gå in och styra, desto mer motstånd kommer ju att uppstå. Ja, exakt. Britterna lämnade. Precis. De försvagades ju. Jag anser att EU försvagades kraftigt genom att Storbritannien valde att lämna. Ja. Och det där har inte då Magdalena Andersson, jag vet inte om hon har tänkt på det ens en gång. Liksom. Nej. Och den andra invändningen jag har är ju att hon pratar om Putin. Ja, men försvaret är ju en fråga som ligger på NATO. Och det var just den dagen då Sverige gick med i NATO. Exakt. Va? Och Sverige har gått med i NATO. Det finns en stark opinion i svenska folket och i Finland för att göra det. Just för att möta Putin. Så hela den frågan har inte med Europa och EU att göra. Det sa Dick Eriksson, kandidat till EU-parlamentet. Vad säger du, har du för kommentar till det som Dick har sagt, Elias? Alltså jag tycker ändå, Anders Holmberg pressade ju Magdalena Andersson på huruvida hon vill flytta makt till eller från Bryssel. Och hon sa ju faktiskt uttryckligen, jag vill inte flytta beslutsfattande någonstans ifrån. Jag vill inte flytta besluten. För att då försöka desarmera den här frågan om vart ska besluten tas exakt. Mm. För det är Sverigedemokraternas planhalva, mer eller mindre. Eller Liberalerna som man så vill, att de ska vara mest EU-vänliga. Just det. De vill inte ta den debatten exakt, vart ska besluten fattas. Utan hon gömmer sig bakom till exempel, hon får frågan om fack, arbetsfrågor och sådana saker. Fack, ja, men det är upp till facken och näringslivet att ge upp om de sakerna. Det är inte regeringen som ska... Alltså, det är den svenska modellen, Precis, den svenska modellen. Så hon gömmer sig bakom det hela tiden. Hon vill inte ta de här skarpa EU-frågorna, egentligen. Därför hon bara pratar om Ukraina och försvar och sådana saker. Vi ska mer vapen till Ukraina och så vidare. Alltså, det ligger lite grann i dagen, eftersom vi nu är medlemmar i NATO och sådana saker. Det är vad alla människor tänker på. Så att om man börjar prata Ukraina och Ryssland och så vidare, då vinner man poäng på det. Det är det som hon är ute efter. Ja, hon kommer undan. Men därför borde ju Holmgren ha pressat henne hårdare och sagt, ja, men det där är ju en fråga för säkerhetspolitiken som huvudsakligen ligger på NATO. Vill hon ha en EU-armé?
Ja, just det, det hade varit en bra fråga. Ja, vi ska påminna om att EU har alltså inget militärt samarbete. Det finns ju vissa organ som ska diskutera säkerhetspolitik och sånt. Men de har ingen armé och inget försvar, så att säga. Så att där borde ju Holmgren ha brutit av henne och sagt att ja, men det där hör ju inte hit. Liksom. Ja. Mm. Men det verkar väl, jag ger dig rätt här, Dick, att man får en känsla av här att de har hittat en retorisk korridor på något sätt. Mm. Sverigedemokraterna är tydliga med att vi ska sätta Sverige först. Ja. Vi ska börja bråka i EU, det är vad ni säger. Ja. Vi skulle gärna vilja ha ett folkomröstningslås och allt det där. Mm. Och då, okej, men då så ska vi förhålla oss till det och då ska vi framställa det som farligt. Och då ska vi tala om ett starkt EU. Och sen när de får frågan vad det innebär, så kan hon inte svara. Nej, alltså det är mer vapen till Ukraina är vad hon pratar om. Såna saker. Men det har ingenting med EU. Det är det att hon vill säga starkt EU, Europa är ett starkt EU, men och det ska då i hennes värld stå emot att Sverigedemokraterna vill ta bort byråkrati i Bryssel. Ja. Som innebörden egentligen är ju att hon menar att det är farligt att ta bort byråkrater i Bryssel. Ja. Det är ju farligt att tanken måste ju ändå vara här att EU är så starkt och Västeuropa, vi är så starka så att vi ska ha råd att ha en levande debatt om vad EU ska vara. Mm. Det kan ju inte vara så att vi dödar vår demokratiska debatt eller kritiska granskning av EU-institutionerna bara för att Putin står och bygger upp sin armé. Exakt, men det är det hon försöker göra. Hon vill tysta ner det. Eftersom det är det Sverigedemokraterna vill göra, ifrågasätta många av de projekt som drivs från Bryssel. Ja. Och då menar hon att det ska folk uppfatta som att det är något farligt och splittrande. Elias, du hade kollat lite på en opinionsundersökning som kom idag gällande EU-valet då, och inte riksdagsvalet. Vad sa du? Ja, det är den första Novus tror jag var som kom ut med den. Det är den första opinionsundersökningen, vad jag vet, som faktiskt kollar på hur folk skulle rösta i om det var EU-val idag. De flesta människor vet ju inte ens vad EU-valet är för någonting. Man undrar hur stort EU-valet var, det kollar jag inte riktigt på. Nej. Men där noterar man i alla fall att Socialdemokraterna växer ju faktiskt. De har ju legat ganska lågt i EU-valen jämfört med nationella valen. Just det. 23% i valet 2019. Nu ska de få 32% enligt den här mätningen i det här EU-valet. Men då ska man väl tänka, eller har jag helt fel nu? Och då får människor frågan, hur skulle du rösta om det vore EU-val idag? Men jag skulle rösta på sossarna. Sen när det väl är val, då ska de också ta sig till vallokalen och rösta. Precis, så är det också. De kan ju vara soffliggare. Det är väldigt många soffliggare. Där brukar det ligga runt 50%. 55 var det senast och 50 var... Ja. Så att det är bara hälften. Så i USA, som också har ju ett lägre valdeltagande, där brukar opinionsinstituten dela upp det i likely voters och registered voters. Just det, för att då frågar man, tänker du gå och rösta? Just det. Och då får man ett annat valresultat när man talar om de som är registrerade för att kunna gå och rösta. Så att och vi kan ju påminna här om då, för de av våra tittare som sympatiserar med Sverigedemokraterna här, att er utmaning här, Dick, det är att få EU-skeptiska väljare att gå och rösta. Exakt. Förklara lite. Jo, det kommer att bli en viktig poäng här att... De väljarna som har en kritisk uppfattning till EU, vilket är ju helt rimligt eftersom de hittar på så mycket dumheter, då blir det liksom en logisk tanke så här, ja men jag gillar inte det där, därför är det ingen idé att jag går och röstar. Men det är helt fel. Har man den uppfattningen, då är det ännu viktigare att gå och rösta. För det är, de gamla partierna är i övervägande grad positiva till EU-byråkratin. Så att om man inte som kritiker går och röstar, då ger man de som är positiva och vill utveckla mer makt. Ja. Så därför måste man gå och rösta på de som är kritiska för att de ska få en röst och kunna stoppa och hindra allt för mycket bök i Bryssel. Just det, sa Dick Eriksson. Vi tänkte att vi skulle lyssna på en grej också, tror jag, här med att det är helt fel ute. Och då är det Helene Fritzon då, som är Socialdemokraternas ledande person i EU-parlamentet. Och hon skickar lite andra signaler här. Mm. Magdalena Andersson, tror jag. Vi ska se om vi får fram det. Vi har ju en reformpolitik som vi driver i både EU och i Sverige och som alltid har utgångspunkten att sätta Sveriges intressen och svenska folkets intressen först. Ja, så hon har en helt annan utgångspunkt än Magdalena Andersson. Hon säger att vi ska sätta Sverige först, men inte säga ett starkt Europa. Just det, men hur får de ihop det här, Elias? Vad tror du? Jag tycker lite lustigt att de lanserar det här lite grann som deras tema inför EU-valet. Sätta Sveriges intressen först och så vidare. Hon sa det i en radiointervju, hon skrev det i en debattartikel och så vidare. Ja. Men Magdalena Andersson tog det inte i munnen överhuvudtaget i den här debatten. Det var inte hennes ingångspunkt. Man anar här en viss splittring faktiskt. Eller att de brist på kommunikation kanske. Ja, eller om de
man tänkt om och att Fritzson har försökt att tänkt att konkurrera med Sverigedemokraterna om vem som är bäst på att försvara Sverige. Just det. Och så har de insett att det kommer vi aldrig att klara. Sverigedemokraterna kommer att vinna där. Då är det bättre att vi säger att Europa ska vara starkast. Och, för hon satt ju där i Magdalena Andersson i 30 minuters studion och flyttade sin partisymbol längst ut på EU-positiva. Mm. Och det var väl det som skakade om Anders Holmberg lite grann, så han tappade koncepten. Hon skulle vara mycket mer EU-positiv än till och med Liberalernas partiledare då, Johan Persson. Jag sitter och tänker, Magdalena Andersson har ju varit lite ur form på sistone, lite omdömeslös i vissa sammanhang när hon har kritiserat opinionsbildare. Var det här också omdömeslöst? Ja, det återstår att se, men det kan mycket väl vara så att nu har de gått ut, kandidaterna på listan har gått ut med Sverige först och Magdalena Andersson går ut och säger att Europa ska vara starkt och vi ska inte vara splittrade och Sverige ska hålla käften. Mm. Så att, det blir lite jobbig valrörelse för sossarna här om de inte hittar någon gemensam politik. Man undrar om det var några socialdemokrater som satte kvällstet i halsen där när de såg det. Ja, längst till vänster. Anders Holmberg blir ju riktigt chockad när hon flyttade sin symbol längst ut. Mm. Långt utanför Johan Persson i EU-fanatism. EU-fanatism från S. Något mer om detta ämne eller ska vi gå vidare? Vad säger ni med det här? Hade du något mer iakttagelse? Sverigedemokraterna gick väl också upp i den där mätningen? Ja, precis. Från 15-20% ungefär. Just det, återigen, soffväljare. Ja, det här, för det här handlade väldigt mycket. Och så, vad var det Liberalerna åkte ur? Ja, precis. Det gjorde de faktiskt. Precis. För att tidigare har ju, jag funderar på varför har småpartierna gått ganska bra i tidigare val? Mm. Och det tror jag beror på att om valdeltagandet är lägre, då får ändå varje parti ut sina kärnväljare. Mm. Och då har de små partiernas kärnväljare räckt för att få ett mandat. Men om valdeltagandet stiger från 50-55 till 60-70, då sjunker ju andelen som tillhör de små partierna. Och då, så det är också en anledning att gå och rösta. Få bort småpartierna genom att rösta på de stora. Men går det att säga här hur många procent man måste ta för att kunna få ett mandat? Eller har vi koll på det? Eller? Nej, inte det riktigt. Det är inte så att det fungerar precis som riksdagsval. Det är 4%, annars kommer du inte in. Nej, i och med att det finns 21 mandat så är det mer än 4% måste man ha för att få det sista mandatet. Men, sen så är det ju den där. Liberalerna fick ju 4,1 till exempel i valet 2019 och de har ju en ledamot. Så jag tror att det utgår från den svenska tröskeln bara, 4%. För att göra det enkelt för alla. Man ska inte behöva tänka, behöver vi 4,5 eller vad behöver vi? Vi får läsa på. Ja, precis. Jag tror inte det finns det. Men skitsamma, det är ju jag förstår vad du är ute efter, kärnväljarna och Liberalerna, de har väl bara kärnväljare kvar? Ja. När de har 2,9%. Till och med de håller på att lämna bevisen. För det är ett parti som krymper för varje fjärde valet i rak. Så. Precis. Och ibland kan man vara övertaktisk då när de sätter en tidigare moderat ledamot som nummer två. Ja, jo, precis. Det är lite övertaktiskt. Corazza Bildt. Ja, just det. Och vi nämnde också det här, för att i EU-valet så gäller det lite att ha starka profiler, Dick. Mediepersonligheter som liksom kan sticka ut. Liberalerna, Corazza Bildt, känns lite 90-tal på något sätt. Deras första namn, vem är det? Vet vi ens? Karlsbro heter hon. Hon hade inte hoppat av då, var det inte så? Vem? Karlsbro, Karin Karlsbro. Nej. Det var inte Corazza Bildt som var nummer ett. Nej, hon är stor nummer två. Okej. Okay. Lite anonyma personer där kanske. Ja, de är det, va? Och det har ju en del andra. Men det är ju svårt. Charlie Weimers tycker jag gör ett jättebra jobb och han tar ju hela tiden upp sakfrågor, men det är alltid svårt att slå igenom mediebruset med sakfrågor på EU-nivå. Det kommer faktiskt en mätning om det också, hur välkända de olika ledamöterna är. Men det är inte många som liksom tillhör toppligan där inte. Nej. Vi går vidare. Idag när vi spelar in detta så är det internationella kvinnodagen. Vilket vi uppmärksammar på olika sätt. Och då så tittade jag in på Socialdemokraterna, för vi läser ju vänsterpress här nu alltså, och tycker det är så mysigt. Och då så tittade jag in på deras tidning där, Aktuellt i politiken då, som finns på nätet. Och då hade en rad socialdemokratiska kvinnor med Annika Strandhäll som är ordförande i S-kvinnor i spetsen där, skrivit en debattartikel idag om att regeringens nedskärningar är ett svek mot kvinnor.
Och i deras vinkel, och där har vi Annika också, och det var flera som skrev under, men hon leder ju S-kvinnor där. Och deras grundargument är ju då att den här regeringen, eftersom den inte skjuter till de här pengarna som Socialdemokraterna säger att vården behöver, den sviker kvinnorna, för kvinnorna jobbar inom vården. Ja, Elias Norgren, du får börja. Vad säger du om det här? Det är som att de har stöpt om den här. De har ju sin retorik om den här vårdkrisen och så vidare. De vill att regeringen ska skjuta med pengar till regionerna för det går så dåligt för dem. Och då har de stöpt om det här till att handla om kvinnor. Nu handlar det bara om kvinnor. Ja. Utan kvinnor stannar Sverige, skriver hon. Hela den här frågan har bara stöpts om till att vara en kvinnofråga. Det är inte så man pratar om det vanligtvis. Hade det varit igår till exempel, då hade de bara skrivit att ja, men det är klart, vården fallerar och så vidare. Vi måste ha mer pengar. Men nu, idag, är det en kvinnofråga. Ja, just det. Ja. För att det är kvinnodagen idag. Just det. Då måste man bre på liksom. Man på det sättet. Ja. Och det handlar ju inte om några nedskärningar, utan regeringen har ju skjutit till många miljarder både i ordinarie budget som beslutades inför årsskiftet här. Och den det kom väl nu i veckan? Ja, vårändringsbudget kom ytterligare 6 miljarder tror jag det var. Just det. Som skulle skjutas till. Och ibland är det ju inte alltid bra att hälla pengar på en verksamhet. Det ger ju inga incitament att hitta ett bättre sätt och jobba på. Nej. Så att, Vi sa ju förut här att inför EU-valet så kommer ju sossarna köra det här med att SD är en fara för Europa och allt det här. Mm. Och på här hemma inrikespolitiken så är det ju uppenbart att de ser det här, alltså bristen då, svårigheten i vården, som en svaghet för den här regeringen. Mm. Och för det har ju varit ett evigt tjatande här om att regeringen sviker regionerna och sviker vården. Men då har ju många, bland annat Hanne Kjöller som är ledarskribent på DN, påpekat att jag tror att det var Region Östergötland där det gällde, jag minns inte riktigt. Alltså de har fått mycket pengar som helst de senaste åren. Det är många och otroliga, och de har anställt mycket, mycket människor också. Precis, och Sverige har liksom väldigt många sjuksköterskor och läkare anställda, men de träffar väldigt få patienter. Och det har ju inte med budgeten att göra, för alla har ju lön. Utan det är ju hur man organiserar arbetet som där det brister i de här regionerna. Jag vet inte vad de sysslar med istället för att träffa patienter. Liksom. Vad tänker du, Elias, om det här? Det är regionernas inneboende problem här. De försöker skjuta över ansvaret på regeringen. Gör att nu är regeringen som är kvinnofientlig, eller åtminstone passiv gentemot kvinnors lidande och så vidare. När egentligen det handlar om hur regionerna, som du säger, hur de lägger upp sitt arbete, hur de organiserar sig, vad de lägger pengar på. Ja, just det. Anställer de massa konsulter, anställer de riktig vårdpersonal och sådana saker. Det är det man måste fråga sig. Eller kommunikatörer. Och sen, alltså, ett av problemen det är då att vi har den berömda inflationen, och den drabbar även offentlig verksamhet. Så även kommuner och regioner får ju allt blir dyrare för dem. Det är det som ligger bakom det här. Och då menar man att staten har en ganska god ekonomi, så då ska staten nu skjuta till pengar, vilket man också har gjort till viss del. Precis. Men om man tittar på den här, hur hon skriver, jag vet inte om, men hon skriver att det är också kvinnor som tvingas kliva in när välfärden drar sig tillbaka genom att gå ner i arbetstid för att ta hand om åldrande föräldrar. Ja. Väldigt könsstereotypiskt. Ja, är det inte det? Varför skulle det vara kvinnorna som tvingas? Alltså, för att männen sviker, Dick. Jaha, men då kan väl kvinnorna ställa krav på sina män? Ja, visst. Är de sådana med här att de inte kan göra det? Eller? De gör ju det här. Vill de ha pengar till exempel? Ja, precis. Så att, det där är ju en fråga för familjerna att avgöra vem som gör det. Och om jag tycker det är föraktfullt. Liksom, om en familj gör den uppdelningen att kvinnan i huset hjälper till med anhöriga ibland och mannen sköter andra saker. Vad har politiken med det att göra? Ja, nej visst. Jag tycker det är fel att gå in på den här nivån. Alltså, för jag mår illa då, för det är liksom stalinism så att säga. Ja. Annika Strandhäll säger till varje familj, ni gör fel, ni tvingas göra detta. Och gör något. Ja, men vi lever ju i ett modernt samhälle. Ja. Men hade det varit för 100 år sedan så är det uppenbart att det är lättare för män än för kvinnor att komma in i olika sektorer. Det är ju inte så längre. Nej. Utan idag kan ju alla välja. Och trots detta så väljer vi olika efterkön till viss del. Och kvinnor väljer att jobba i offentlig sektor, vilket är det hon är inne på här egentligen. Ja. Att de har yrken domineras av kvinnor, det betyder att då blir det indirekt ett slags kvinnoförtryck, att de inte får tillräckligt med pengar. Ja, just precis. Jo, det är det som är så märkligt. För att
och de skriver lika lön för likvärdigt arbete. Ja, det är jag helt med på. Mm. Men sen så säger hon, det är oacceptabelt att lönerna är så mycket lägre i kvinnodominerade yrken. Ja, men de har ju samma arbetsuppgifter. Ja, alltså, där börjar hon jämföra med lika lön för olika arbeten. Är ja, inne på då. Så hon är väldigt ologisk här. Som byggarbetare ska ha samma lön som en dagislärare. Ja, för det är likvärdigt arbete på något sätt. Ja, ja. Precis. Alltså, det blir väldigt... Problemet är att män, då, om man tänker på som du sa, byggarbete, där man jobbar i en konkret producerande sektor där det finns vinster att plocka ut. Medan vård är ju inte på samma sätt. Det alstrar ju inte pengar. Nej. Så det är därför som det alltid är svårt att få lönerna på, antar jag. Antar jag i alla fall. Och Jordan B. Peterson brukar ju alltid påpeka det att kvinnorna skulle ju kunna jobba i mansdominerade yrken, men de är ju tunga, blöta, utomhus, skitigt och jävligt. Så han menar att där finns ändå en uppdelning som inte är ologisk, att det blir lite olika uppdelning. Sen har ju vänstern också, om man då pratar vård och vårdpersonal, vänster och höger, så har ju vänstern här också det problemet att de har ju varit emot den här privata inslagen där kvinnor har kunnat starta vårdbolag själva, starta egna städföretag eller gå över till den privata sektorn och tjäna mer pengar. För de menar att då är det ojämlikt och orättvist. Precis. Ja, men det har ju precis, för att varje gång jag har bytt jobb så har jag ju begärt högre lön på det nya. Ja, bra. Jag har gått ner en gång rejält kan jag säga. Men visst. Ja, men det beror. Men i och med att de här regionerna har nästan monopol så är det väldigt svårt för kvinnor att få upp sina löner. Ja. Medan byggarbetare, rörmokare och andra, ja, fungerar inte bra i en firma, då kan de byta jobb till en annan firma. Ja, alltså, det finns en större... Men nu finns det ju privata alternativ även inom vården. Ja. Och då är det ju ofta så att många kvinnor även går dit också och tjänar mer pengar. Och det försöker ju sossarna stoppa nu. Ja. Därför att de vill inte ha inhyrd personal, säger de. För det blir ju dyrare då, för att då ska ju det företaget där de privatanställda är anställda i, de ska ju också ha lite för sin... insats med schemaläggning och så. Ja. Så att nu försöker sossarna stoppa kvinnors möjligheter att ha olika arbetsgivare inom vårdsektorn. Mm. Vi kan väl ta, för de kräver tre punkter konkret. Om vi tar dem som avslutningar, och vi har ju redan varit inne på det. Ett, ökade resurser till vården, skolan, barn- och äldreomsorgen för en starkare välfärd, höjd bemanning och bättre arbetsvillkor. Mer pengar och allt ska bli bättre. Kan vi satsa mer resurser i vården och så vidare? Vad säger ni? Nej, jag tror att man behöver se över hur pengarna används. Va? Och så du sa här med arbetsvillkor. Men här är ju sossarna då, som vi har ett starkt EU som vi varit inne på. Det är ju EU som har förstört schemaläggningen i Sverige. Ja, just det. För de som jobbar oregelbundna skift. Ja, precis. Ambulanspersonal. Många protesterar ju. Men det ställer sossarna upp på EU. Att man ska, jag vet inte vad det kallas, dyngsschemaläggning. Precis. SKR var ju till och med ute och sågar totalt. Det här håller ju liksom inte. Och här har ju Sverigedemokraterna men vi måste i Sverige ska vi ha svenska scheman, men sossarna ställer upp på vad fan Bryssel hittar på. Men vi måste ju ha ett starkt Europa, Dick. Ja, exakt. Vi måste ju ha ett starkt Europa. Så då får vårdpersonalen rättas är. Exakt, de får plågas med sossarnas politik. Och sen då andra punkten, och det var det vi nämnde förut, lika lön för likvärdigt arbete. Är allt arbete likvärdigt? Tveksamt. Det är oacceptabelt att löner är så mycket lägre i kvinnodominerande yrken. Ja visst, det kan man väl diskutera. Jag tycker ju att vård- och omsorgsyrken borde uppvärderas, men då kan man inte säga att de kvinnor tvingas till. Alltså, socialdemokratin säger att det är något skamligt att kvinnor ska jobba med vård. Jag tycker inte det. Däremot ska de ha bra betalt. Ja visst, men det är svårt att vara emot. Liksom. Det alla känner vi för sjuksköterskor som jobbar som svin. Tredje punkten. Då blir det riktigt sossigt här. Lagstiftning om heltidsarbete som norm. Ska man inte få jobba deltid alltså då, eller vad tänker de? Får man jobba deltid idag? Det får man väl inom vården? Ja, man kan väl inte alltid göra det? Det är det som är grejen lite grann. Så att man... Precis. Ja, jag vet, Sverigedemokraterna har varit inne på det. Det är ju att man inte ska dela upp. För i vissa vårdsektorer delar man upp att det behövs mest insatser på morgonen och på eftermiddagen. Och det har ju Sverigedemokraterna sagt att man ska försöka komma ifrån. Ja. Men det, jag vet inte fler osäkra... man har mer ofrivilligt deltidsarbete. Det är det.
säga. Mm. Så det tycker Annika Strandhäll att SD har rätt, tydligen då. Fler osäkra anställningar och större brist i arbetsmiljön. Det är så det ser ut och det vill man inte ha. Och ja, det är väl bara att hålla med. Ja, precis. Det är konstigt, hur precis. Man ska lösa det, det handlar om. Det som jag tycker är så konstigt här, lustigt också, det här är ju problem som finns i vissa sektorer. Men det finns ju problem i andra sektorer som till exempel domineras av män. Och tänker arbetsplatsolyckor, men där folk dör. Ja. Byggarbetsplatser, vilka är det som dör? Det är män. Ja, det står. Men just nu väljer de bara belysa just kvinnofrågor därför att det är kvinnodagen. Ja. Finns det problem med arbetsmarknaden eller arbetsmiljöproblem eller någonting, då ska man väl snarare titta på det liksom helt övergripligt. Mm. Men nu väljer de bara fokusera på kvinnor bara för att det är liksom trendigt just idag. Ja. Att göra. Ja, ja. Men man tittar på männen alla andra dagar. Ja, det ska vara det att man gör. Alla andra dagar är männens dag. Ja, nej, men lite, det här var ju då en debattartikel från politiker och inga journalister med riktiga sossetagningar där. Men jag tror att vi alla här håller med om att vi gärna ser bra och goda arbetsvillkor för människor som jobbar inom vården. Ja. Sen om det alltid är mera pengar från staten till regionerna som är lösningen, det kanske vi är mer tveksamma till. Absolut. Ja. Ja. Okej. Ja, det blev ganska mysigt i alla fall. Ja, precis. Det finns en del att att säga. Tack Dick för att du ville vara med idag. Du är tillbaka nästa fredag, hoppas vi. Ja. Och Elias och jag, vi kör vidare på måndag igen. Men vi kör naturligtvis under helgen. Och imorgon bitti kommer Riksronden med mig och Dick också. Missa inte det. Ha det så bra.